Jag vet. Okej. Okay. Vad är det vi kör in imorgon? Där. Jag vet, på den här stora ytan. Jag ska spara av där imorgon. Men här linar vi upp. Okej? Okay. Va? Vi linar upp här. Ja, ja. Så att jag sparar av de andra. Okej, okay. På 50 då. 50? Ja. Testrunda M6 mot Porsche Turbo PDK. Turbo S. Turbo S till och med. Ja, herregud. Vänta in honom lite. Kommer det fatt? Nu kommer han. Ja. Hur kändes det? Det var okej. Vi åker tillbaka och snackar med dem.